andra sidan av banan och han kom. Ja, i alla fall Moros. Jag tror det i alla fall. Fabian Solberg är från andra plats. Då är det ju. Ja. Lite problem även för Albin Gunnarsson. Han kommer igång i alla fall. Det är ju ett övrigt på att jag har gjort det. Det är ju ett övrigt på att jag har gjort det.